En cykel mår bäst när den är ren och fin och smord. Och att tvätta en cykel är ingen vetenskap. Och det är dessutom någonting som barnen själva kan vara inblandade i. Du behöver en hink, vanligt vatten, diskmedel och en tvättsvamp. Och det är allt. Och när cykeln är tvättad, då är det också väldigt mycket lättare att se om det finns skador som du kanske inte ser om det är massa smuts och grejer på.